Tacket. Hoppas det är bra med alla den här fredag. Själv har man varit uppe med tuppen idag och lyckats både få träna lite och nu ute med hunden. Och ja, det är en bra tid för reflektion och mental återhämtning. Och jag tänkte jag skulle, för våran del på Vimenti så har vi pratat väldigt mycket om det förbjudna ämnet prestation under en tid här nu. Därför att, och jag ställer mig alltid frågan, hur kommer det sig att det är så tabubelagt att vi inte får prata om det? Det finns någon konstig jantepuls i svenskt näringsliv att så fort man nämner prestationer, men då tillhör man dem onda på någon konstig anledning och ställa krav är ju för jävligt. Jag tänker hålla mig fast vid det lite. För varför är det viktigt att vi börjar prata om prestation? Det är ju så här. Allting skapas två gånger. Först i vårt sinne, alla idéer, allting. Och sen krävs det action för att skapa det. Den här kameran som jag håller, eller den här telefonen som jag håller och spelar in det här, det var skapat någon gång i ett sinne först och sen har det tagit action och så har det skapats. Någonting som förvånar mig är att vi är så processinriktade idag. Vi läser en bok och plötsligt är vi experter eller vi går en kurs och så ska vi kunna någonting. Det är ju inte där vårt hantverk tar form, utan hantverket tar ju form först när vi har stoppat in de timmarna som krävs. Och det kan ju vara olika, men jag gillar flygplansmodellen att till exempel då att det krävs x antal hundra timmar efter eller under tiden du studerar i luften där du faktiskt får känna på turbulensen, där du faktiskt får liksom lära dig och parera de olika vindarna som kan komma och framförallt både starta och landa planet. Det är först därefter ett antal hundra sådana erfarenhetstimmar som du får klättra på stegen på vad du får flyga för typ av flygplan och vad du får kalla dig för typ av för pilot. Det är ju inte något konstigare än att så är det ju egentligen exakt samma sak i affärsvärlden också. Och istället för att vi flyr då, jag kan ju bara utgå från mig själv att jag har egentligen aldrig varit bra på någonting. Jag har bara lärt mig att utveckla både att vara ärlig med mig själv och min egna prestation och sluta ljuga för mig själv att ja, men idag gjorde jag ett riktigt bra jobb. Och så vet jag att jag kollade på YouTube 3-4 timmar och sen har jag kollat på Aftonbladet. Alltså det finns, jag själv är inte liksom någon felfri guru på något sätt, utan men för min del så har det till slut handlat om det, att lära känna min egna prestation och förstå vad det är som gör det den, vad det är som sporrar den, vad det är som motiverar den. Och med det så har jag kunnat förändra mina resultat. Både när jag har tävlat inom karaten då, och i affärsvärlden, både som säljare och som företagare. Och det där är någonting som vi måste ta fasta på lite mer. För vi ser också en jätteskillnad. Vi jobbar med mycket startups, vi jobbar med mycket företagare. Och de som förstår den principen, de som anammar principen och inte flyr ämnet utan vågar utmana. Dels så expanderas deras universum. De förstår väldigt mycket mer om sin egna affär. De förstår väldigt mycket mer om sin egna marknad. Det blir ganska många saker som sker när prestation blir erkänt och man vågar jobba med den. De tar kunder de kanske normalt hade skyggat för och så vidare och så vidare. Så det är ganska mycket som händer när man vågar börja jobba med sin prestation. Men kom ihåg det. Allting skapas två gånger. Först här och sen ut i action. Och fråga dig själv. Hur ofta skapar du saker två gånger? Eller stannar det bara vid en? Kan vara dagens fråga. Ha en underbar fredag nu och ännu bättre helg. Ha det bäst!